Och om detta, livet i huset, relationerna, kärleken och livet som går mot den oundvikliga döden i just Norman och Ethels hus, handlar pjäsen Den sista sommaren, premiär på fredag på Stockholms stadsteater. Ja, men kan du inte vara hemma ens i 5 minuter innan du börjar dra upp allt som har varit? Nej, för det här huset triggar mig. Nej, varför det? Det här är ett väldigt, väldigt trevligt hus. Överallt annars beter mig som en vuxen. Jag gör det, jag klarar mig bra. Till och med i Los Angeles. Det är bara något med att komma tillbaka hit så får man känna mig som en fet liten flicka igen. Sätt dig nu ner och berätta om er resa. Jag vill inte sitta ner, mamma! Vad var du alla där åren? Varför hjälpte du mig aldrig? Jag visste inte att du behövde hjälp. Men det gjorde jag! Ja, men är det nog? Så här kommer det se ut på Stockholms stadsteaterns scen på fredag när den prisbelönta pjäsen Den sista sommaren har premiär. Mycket välkomna Meg Westergren och Sofie Rase. Ja, tack. Du sitter och blundar här när du visar detta. Vill du inte se? Jag vill inte se. Varför det? Jag vet inte. Jag vill vara fri från mig själv. Ja. Är det så speciellt sista dagarna eller? Nej, det är allt för mig är det alltid så att det är väldigt svårt både att höra och se mig själv. Jag tycker ta bort när. Det tycker inte publiken. Jag hoppas inte det. Det här är ju hon i Den sista sommaren en legendarisk pjäs. Henry Fonda, Katharine Hepburn spelade den en gång i tiden. Så du ska spela Katharine Hepburn. Ja, kan man säga så eller? Bara en sån sak. Ja. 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 Men tittar man på filmen innan när man ska göra en sån här? Jag har gjort det. Ja. Jag väntade lite med att göra det. Eller jag visste inte om jag ville göra det egentligen, men så gjorde jag ändå för jag var så nyfiken. Och så var jag tvungen att läsa Jane Fondas memoarer också. Mm. Det handlar väldigt mycket om hennes pappa där och det som pjäsen handlar om. Så jag tyckte ändå att ja, det är väldigt inspirerande faktiskt. Mm. Och jag hade inte så många idéer, eller jag hade väldigt många dåliga idéer om Jane Fonda. För jag fick för mig att hon var väldigt ytlig och ja. Men jag tycker absolut inte att hon är det längre. Så du har ändrat din bild av Jane Fonda med hjälp av den här pjäsen? Det var vad Jane Fonda som tror jag läste pjäsen. Ja. Och så förstod hon att hennes förhållande till pappa, till sin pappa, Henry Fonda, det var så här urdåligt. Ja. Mm. Och då kände hon att här är precis, det här är oss det handlar om, den här pjäsen. Mm. Så därför blev det det. Mm. Och deras förhållande var lika urdåligt efteråt också. Ja, det förändras. Så deras liv i huset förändras ju den där sommaren när dottern Chelsea, som du spelar då, Ann-Sofie, återvänder efter många år utan kontakt alls med pappan. Efter 8 år. Hon har väl valt att inte komma dit just för att slippa den mobbingen som pappan står för väldigt mycket. Ja, vad har hon för relation till sin pappa? Varför är det så risigt? Jag tror att båda är väldigt rädda för varandra egentligen. De hade lärt känna varandra. Det blev dåligt från början. Och pappan har väl några idéer om hur människor ska vara och barn ska vara och flickor ska vara i synnerhet, tror jag. Mm. Och han tror han önskar sig en son egentligen. Ja, det tror jag. Det ligger mycket i det. Jag har alltid känt att hon har varit fel. Ja. Det här är en prisbelönt film. Och du har sagt faktiskt att det här är din, alltså piken nästan på din karriär, en önskeroll i din karriär. Och då har ju det handlat om väldigt mycket. Vad är det med just den här rollen som... Jag vet inte. Den är lite magisk sådär och ja, bara att få göra den rollen är underbart för en kvinna i min ålder faktiskt. Du får spela en kvinna i din egen ålder. I min egen ålder, det är ju väldigt skönt. Mm. Man behöver inte förställa sig hela vägen ut. Nej, det var roligt, jag behöver inte vara vacker. Det handlar alltså om Norman och Ethel som du spelar, som tillbringar somrarna i sitt sommarhus. Deras 48:e sommar i detta hus vid Golden Pond. Och det ger honom lite anledning att grubbla över döden medan då Ethel... Ja, men han är ju hopplös. Hela tiden talar han. Och det har han tydligen gjort hela livet. Han har varit en fixering. Han har alltid talat om döden och hon har inte gjort det. Men nu ska han fylla 80 år och nu är det värre än någonsin. Gå ut och plocka smultron, ja men då kanske jag dör, jag tror du försöker ta livet av mig. Ja, jag funderar på det, säger jag. Ja, han är väldigt fixerad vid detta. Men hur ska man beskriva pjäsens handling? Familje. Är det ett familjedrama? Ja, det kan man säga. Det är det. Jag tycker att alla rollerna, det är fler roller. Det är ju min styvson som hon får, Chelsea, och den nya mannen också. Och så en brevbärare som bor där. Alla går ju igenom en förändring i pjäsen. Mm. Och man kan säga att man förlikar sig eller att man försonas med sitt liv på något sätt
i princip. Mm. Eller börja förstå sitt liv på ett annat sätt genom pjäsen. Och som gör att de flesta nog går vidare mer eller mindre. Och det är i alla fall en väldigt positiv utveckling.